Under en inspektion av forntida ruiner börjar två unga arkeologer, Johan och Sara, och deras vän Peter, plötsligt att sjunka ner i en virvel av sand. När dammet lagt sig stirrar de häpna ut i en jättekammare med enorma reliker och fornlämningar från en annan civilisation. Och där, längst bort i grottan, ser de en dörr med en märklig inskrift. Alla som går in genom denna port passerar genom tiden. Gud sa till Noa: jag har bestämt mig för att göra slut på alla människor, för jorden är uppfylld av våld och korruption. På grund av detta ska jag förgöra både dem och jorden. Och för att ondska uppfyllde hela jorden hade människan dömt sig själv till att utplånas. På hela jorden var endast Noa och hans familj rättfärdiga. Så Herren befallde honom att bygga en ark så att endast de skulle överleva. Hör ni? Åh, det är bara hackspettar. Låter som om någon bygger något. Vi går och tittar. Kommer du, Peter? Jag drömmer så gott. En stor frukost, flingor och ägg och... Men de kanske bygger ett hus. Men sen... Men ett hus betyder ett kök, och ett kök betyder mat. Mat? Vad väntar vi på då? Wow, det är verkligen stort. Men vad kan det där vara för sorts hus? Det är runt och upp och ner. Det är inget hus, det är en båt. Fattar ni inte vad det är vi ser? Det är Noa som bygger arken. Du har rätt. Det är arken! Kom, vi måste gå ner dit! Vad är det som är så spännande? Vad är en ark? Hjälp! Tryck! Allihop! Var inte rädd! Peter är beredd! Hur gick det med dig? Ja, det var nära. De här ungdomarna hindrade brädorna från att ramla över mig. Det var en sten som ramlade ner och träffade dem. Antagligen med lite hjälp. Min fru och jag tackar er. Åh, det var det minsta vi kunde göra. Jag är bara glad att vi råkade vara här. Men varför skulle någon göra det? Våra grannar tycker vi är dårar som bygger arken. Men ni är så få. Ja, vi är bara 8. Min fru och jag och våra 3 söner, Ham, Sem och Jafet och deras fruar. Men det är Herrens vilja. Jag heter Sara och det här är Johan och det är Peter. Vi vill gärna hjälpa till, om vi får. Det får ni gärna. Men vi måste varna er för att arbetet är hårt. Oj då, det är jag tyvärr allergisk mot. Vi har ont om tid innan stora floder ska svepa in och dränka jorden. Floder? Då sätter vi igång på en gång, vi går fort nu. Thank you.
Där är de. De? Våra goda grannar som kommer med sina vanliga skämt. En dag så går de för långt. Kolla, kolla, kolla! Vad tror ni det här är? Väldigt stor! Måste vara en lada! Rätt, en lada! Och nog är den största åsnan av dem alla! Gå iväg och sköt ert och lämna oss med vårt. Där är han! Alla bugar sig för sågspånskungen! Snälla köket, vi är bara fattiga dumma bönder. Berätta för oss igen var den där ladan ska flyta på daggen. Gud har varnat, det stora regnet ska komma. Men om det gör det behöver du ingen båt, Noah. Ditt huvud har ett lov för att flyta på. De får inte tala så till dig. Jafet, de går härifrån. Men de kommer tillbaka för att håna igen. Ge dem inte din ilska utan dina böner, min son. För de är alla dömda till en vattengrav. En vattengrav? Wow. Jag förstod inte att den skulle bli så enorm. Stor som en oceanångare. Men det fattas en liten sak. En ocean. Men du hörde Noah, regnet kommer. Det behövs verkligen massa vatten för att nå ända upp hit i bergen. Det kommer att bli en massa vatten. Mer regn och vatten än jorden någonsin har sett. Men tänk om du inte gör det då? Då förhör av det där gänget med sina skämt. Ja, era vänliga hånande grannar. Vad gör du här? Kommit för att reta oss som de andra. Nej, jag är er vän. Kommer ni ihåg? Jag tycker det är underbart vad ni pojkar gör för er far. Helt underbart. Här, låt mig hjälpa. Vad är du ute efter? Jag är inte ute efter någonting. Men en sak oroar mig. Vad har ni gjort för er själva? Och era fruar? Ni har alla varit så upptagna att hjälpa Noah. Ni har inte kunnat göra någonting för er själva. Ni har ingen mark, ingen boskap, ingen chans att ordna för era familjer. Det verkar inte rättvist mot er unga människor. Men arken är ju viktig. Ja, men anta att regnet inte kommer. Ni, era fruar, ni har inget. Vi kommer att lyda vår fader. Jag har en idé. Det här är bra timmer. Jag kan ordna ett byte med det mot land och boskap. Byta virket? Tänk på det. Låt mig veta imorgon. Era fruar har väl rätt till något? Svaret är nej. Ni gör ett misstag. Ni är tjurskalliga. Jag hoppas ni och er galne far knäcker er på den dumma båten. Ni är dårar allihop. Det här är sista brädan, far. Den får du slå in. Denna stora ark, befalld av Gud, byggd av män och kvinnor, förklarar jag härmed färdig. En sista uppgift. Vi måste nu samla och ta ombord ett par av varje levande varelse på jorden. Elefanter. De var elefanter, va? Eller hur? Två hjortar. Åh, inte hinden vacker? Jag kommer ner sen och ser till att du får en fin lyxhytt. 200. Och loppor. Thank you.
Se till att alla djuren är nerbäddade bekvämt. För det stora regnet och floden kommer imorgon. Imorgon? Det var vad han sa. Imorgon. Kom igen. Kom igen då, ni missar ju båten. Sådär ja. Skynda. Skynda. Kom nu då. Kom då. Åh, titta, hon gillar mig. Jag måste ge henne ett namn. Vad sägs om Hindrid? Vad är det, Johan? Har du tittat ut nu på morgonen? Inte ett moln på himlen. Och det är idag som Noah sa att det enorma regnet skulle komma. Kanske det börjar i eftermiddag. Jag hoppas det, för Noahs skull, men för alla andra där ute så vet jag inte. Dörren är verkligen tung. Vi måste komma på ett sätt att stänga den. Hur dant är vädret? Mina ögon är inte vad de har varit. Nåja. Horisonten är mörk av regnmoln, eller hur? Det är inga moln, pappa.